Kön ringlade lång av förväntansfulla Hammarby-supportrar utanför Söderstadion i Stockholm på lördags förmiddagen. De flockades för nostalgin och möjligheten att ta med sig hem minnesvärda prylar från den omtyckta läktaren. Ja, vi ska här och ta hem lite souvenirer, lite minnen från Söderstaden. Några speciella minnen? Ja, där man har suttit under alla åren blir det väl några bänkplank som man ska ta hem och bygga någonting hemma kanske då. Något speciellt minne? Ja, helst en bänk. Gärna från Södra, för det är där jag har suttit mest så. Välkomna då! När grindarna öppnades stormades planen och febril nedmonteringsaktivitet inleddes. Spadar sattes i jorden och sågar av olika slag användes för att få loss delar av bänkarna och ta med sig hem. Och alla möjliga delar av stadion plockades isär. Först till kvarn gällde för att få med sig souvenirer från en arena som haft huvudrollen för Bayern fans i åtskilliga matcher sedan invigningen 1967. Och en del hoppas att delar av arenan ska få nytt liv på en annan plats. Det ska vi plantera hemma, på balkongen eller utanför oss, på gården. Minne för livet, förhoppningsvis. Det är några klacksparkar som har gjort på den där plätten kanske? Ja, det är några stycken, förhoppningsvis. Förhoppningsvis gjorde Kennedy mål härifrån, just på den här plätten. Söderstadion lämnar ett tomrum efter sig, men delar av den får helt enkelt fortsätta att skänka inspiration i en ny miljö. Var ska du ha den här någonstans? Jag ska klippa ut Hammarby-märken, sen ska jag sätta den, jag ska göra någon form av tavla eller någonting. Jag har ju Söderstadion-skylten där också, så att någonting fint blir av det, sen ska det hänga i vardagsrummet.